jag är väldigt glad att vi kan testa det till exempel med en föreläsning om emojins historia. Här är Daniel Hånberg Alonso, journalist, författare, webbutvecklare. Men han har också skapat något som heter emojitimeline.se eller .com, som är ja, egentligen emojins historia, fast på nätet, ungefär som internetmuseum. Exakt. Och det är ju inte alla som har den kunskap om emojis som Daniel har. Så vi tänkte passa på att ta del av den kunskapen helt enkelt. Så välkommen Daniel. Tack så mycket. Tänkte fråga först, hörs jag bra i det här? Behöver jag ta närmare? Ja, jag tänkte köra igång direkt och bara varna känsliga tittare för första sliden. Det kan vara lite kockat att se det här. Vi gissar att de flesta av er vet att vi inte bara tittar på en perska just nu. Speciellt inte om vi slänger in de här två. Då blir det här nästan pornografiskt. För någonstans har ju de här fått betydelsen av rumpa, penis och sexuell upphetsning. Och den här betydelsen har blivit så vedertagen att när Instagram släppte sin funktionalitet att man ska kunna använda emojis som hashtags, då har de blockat aubergine. Så om du försökte söka på aubergine så fick du inte upp några resultat. Persikan eller bananen, de klarar sig. Det var aubergine som gjorde så. De har ju släppt den blockningen nu. Men det är ett exempel på hur laddad emojis har blivit. Och hur det påverkar hur vi använder dem. Ett annat exempel är det här. En 12-årig flicka i USA polisanmäldes efter att ha skrivit de här emojis. En pistol, en kniv och en bomb tillsammans med tecknen "See you in the library" på ett Instagram-konto. Det tolkades som ett hot mot skolan. Och den här typen av nyhetsrubriker har blivit allt mer vanligare. Som den här till exempel. "Frenchman jailed for 3 months for sending ex-girlfriend gun emoji." Och domaren betonar just att det var pistolemojin som gjorde att det blev det här utfallet. Och då någonstans här som mitt intresse för emojis liksom växte och hittades. Jag läste nämligen den här notisen på väg till jobbet en dag i Metro. "Emojispecialist sökes för rättegångar." Och det var då ett översättningsföretag i London som hade lagt ut en jobbannons efter en emojispecialist. Då han har upptäckt att det är just i rättegångar så finns det behov av någon som kan tolka alla de här emojis och de olika kulturella skillnaderna. Något det mjukvara inte kunde göra. Och det här fascinerade mig så mycket. Hade emojis blivit så stor del av vårt samhälle att det hade skapat ett nytt yrke? Det väckte min fantasi. Och det var så jag gjorde att det blev att jag kastade mig in i emojins värld och gjorde massa research och försökte hitta var kom det här ifrån. Jag tänkte innan vi gör det så kan vi vara bra att reda ut lite begrepp som i alla fall har förvirrat mig länge innan jag började läsa på den här. Vad är skillnaden mellan emojis, emoticons och smileys? Det här är en smiley. Det är en rund cirkel med två ögon och en mun och gul. Och den skapades då 1963 av en grafiker åt ett försäljningsbolag. De tyckte att det behövdes moralhöjare till deras säljare. Så de tryckte upp den här knappen åt alla som skulle ha på sig när de sålde sina försäkringar. Allmänt så används ju smiley som generell beteckning på glada gubbar. Sen har vi emoticon då. Oj. Emoticon är glada gubbar som görs med ditt tangentbord. Kommatecken, kolon, bindestreck, parenteser. Som man läser då lite på sidan. Och den första skickades då av Scott Farman, en amerikan i början av 80-talet. Såg ut så här. Har de lyckats skriva ut de digitala arkiven. "I proposed that the following character sequence for joke markers, read it sideways. Actually, it is probably more economical to mark things that are not jokes, given current trends." Vilket blir nyfiken på hur det var egentligen de diskuterade på det här forumet. Sen kommer kusinen några år senare, den japanska kaomojin, vilket är emoticon fast man inte behöver luta på huvudet, helt enkelt. Och det är en sammansättning av kao för ansikte och moji som betyder tecken. Och sen kommer till slut emojin. Och här är ordboksbeskrivningen. "En liten digital bild eller ikon använd för att uttrycka en idé eller känsla." Och det är en sammansättning av e som betyder bild och moji som betyder tecken. Och den skapades då av den här glada killen. Shigetaka Kurita i slutet på 90-talet. Han fick nämligen på uppdrag av japanska mobiloperatören NTT Docomo. De skulle släppa en tjänst som heter iMode, vilket var en sorts internet för mobiler för innan internet för mobiler fanns.
Och bland annat så ingick det en meddelandetjänst i den här iMode. Men de tillät bara 250 tecken. Och det här var redan ett problem i den japanska kulturen, för e-post hade inte blivit så populärt, för att de var vana vid att kunna uttrycka humör och ton och betoning var väldigt viktiga framöver. Och det hade försvunnit lite den digitala kommunikationen, och det blev ännu mer problem när det bara fanns 250 tecken. Så hans idé var ju då emojis. Här är de första 176 emojis som gjordes, som släpptes februari 1999. Kanske inte så mycket till världen. Och han inspireras då av väderleksrapporter, trafikskyltar och manga med sina expressiva känslor. Vanligt så. Men det här var februari 99 kom de här, världens första. Sen hände inte så mycket. På många år. Bland annat för att japanska mobilautorer, de gillar den här. Och det spreds lite där, men kom inte utanför japanska gränsen på något sätt. Fram till 2008. Det var då Apple släppte en ny version till sin iPhone. Och då ingick det ett litet emoji-tangentbord. Problemet var bara att den fanns bara till japanska marknaden. Om någon i resten av världen ville använda den, så var man tvungen att hacka mobilen. Och då var det vissa som gjorde. Det var bland annat så här, early adapters, designmänniskor och tech. Men det spet inte mycket till den breda massan, för de flesta ville inte hacka sin mobil. Och anledningen till det varför det inte spreds var bland annat för att det ingick inte någon standard. Och om man pratar standard på internet, så pratar man om Unicode. Är det någon som känner till Unicode eller talar sitt namn? Ja. Men Unicode då är en ideell organisation som består bland annat av representanter från stora techföretag som Google, Microsoft, Apple, men även lingvister och typografer. Och deras jobb är att utveckla och underhålla standarden som är Unicode. Och varje år släpper de nya språk, symboler och tecken. Och då är det bland annat emojis. Och det är det mest man hör talas om när de släpper emojis varje år. Men det Unicode som gör det möjligt för en dator att till exempel att jag skriver med latinsk alfabet, annars skriver med kyrilliskt eller arabiskt, och det ser inte tokigt ut på någon annan dator, utan det funkar internationellt. Och jag tänkte slänga in ett lite tråkigt tekniskt exempel på hur det funkar. Så här ser Unicode ut nämligen, väldigt sexigt. Men om man skriver den första så får man bokstaven A. Nästa får man ett hjärta, här en emoji och slutligen en aubergine. Såklart. Så om det är någon som chattar med en supernörd någon gång och de skickar den här koden, då vet de att de skickar en dick pic. Men till slut så blir det en standard Unicode 2010. Så världen kan använda det här om de vill. Men det är ingen som vill. Det tar ett år innan någon faktiskt tar med det här. Och det är såklart Apple som i slutet på 2011 släpper den för resten av världen. Så nu kan alla i världen använda emojis och det kommer se likadant ut för dem. Och alla blir såklart jätteglada över det här. Otroligt glada. Eller ja, alla blir inte jätteglada. Den här killen blir inte så glad. Det här är Scott Fahlman. Han som skickar den första emoticonen. När han blev intervjuad om vad han tyckte om emojis, så sa han det här nämligen. They ruined the challenge of trying to keep up with the clever way to express emotions using standard keyboard characters. Han tyckte att det förtog lite av kreativiteten att använda emojis. Han hade uppenbarligen inte använt aubergine-emojinen. Men resten av världen, de hakar på det. Alla vill haka på emoji-tåget. Alltså politiker, organisationer, företag. Där är Chevrolet som tycker det är kul att nu släpper vi ett pressmeddelande helt i emojis. Jag har lite svårt att läsa det, men jag tror det handlar om en bil. Det är min gissning. Så de var här, Hillary Clintons tweet. Någon försökte nå ut till millennials. How does your student loan debt make you feel? Tell us in 3 emojis or less. Och hon fick inte jättebra reaktion på det här. Kan man säga. Det var en rejäl backlash. Det här är ett av mina favoritprojekt faktiskt. Inom emoji. Fred Benenson där, en amerikan, fick ju redan 2009. När man började hacka liksom, för att nå de här emojis. Tyckte det var en rolig idé att ja, men det vore kul att översätta hela Moby Dick till emojis. Så han startade en Kickstarter. Drog in pengar. Det lyckades. Anlitade hundratals internetanvändare till att översätta 10 000 meningar till emojis. Och jag hade tyckt det var kul att köpa den här boken och ha med mig. Tills jag insåg att den kostar $200. Det är lite mycket. Men jag hittade den som e-bok. Så om det är någon som efteråt vill bläddra i den. Så finns den här. Men det är inte så vidare kul. Sen måste jag ju såklart nämna Emojipedia. Hur många har varit inne på den? På något sätt. Det har blivit världens främsta resurs för emojis. Om jag vill veta någonting om emojis så går man in på det här.
på den här sidan. De är en del av Unicono och är med på deras möten. Och det var de som året efter startade World Emoji Day. Har någon firat det någon gång? Bra. Och det firas då 17 juli varje år. Och det är för att det är så kalenderemojin ser ut på iPhone. Och det här var förra året då när Empire State Building lyser supergult i emojins ära. Det tyckte jag var lite galet. Mer galet tyckte det här var. Oxford Dictionaries bestämt sig att välja den här emojin, Face with Tears of Joy, som den heter, till årets ord 2015. Och det är första och hittills enda gången som ett icke-ord har valts till årets ord. Det här var deras motivering då. Att den best reflected the ethos, mood and preoccupations of 2015. Vilket får mig undra, vad var det som hände 2015? Det var uppenbarligen emojins år. Året efter här, då är Museum of Modern Arts som bestämmer sig att nej, men vi tycker de här är världens första emojis. Det ska bli en del av vår permanenta samling. Så de tar in det här och håller då också en utställning om emojins utveckling och evolution. Och då på något sätt där hade det ju nått ett finkulturellt topp. Där det nått liksom Museum of Modern Arts i New York. Då finns det egentligen bara en väg att gå, tänkte jag. Och jag hade ju rätt. Förra året hade den här premiär. Hur många har sett emoji movie här? Ingen har sett den. Tack och lov. Jag har ju tyvärr sett den, för jag var tvungen. Liksom. Den är inte alls bra. Kritikerkåren slaktade ju den här såklart, för den är hemsk. Men publikmässigt gick den bra. Den drog in 210 miljoner dollar världen över mot en budget på 50. Så att det var faktiskt en lite smärk succé. Ännu konstigare var ju det här med Saudiarabien. Om ni läste någonting om det här. Men nu i vintras bestämde de att slopa sitt förbud mot biografer för första gången på 35 år. Och första filmen de ville visa var Emoji Movie. Så ni gick på deras biografer för 3 månader sedan. Väldigt mystiskt. Men även i Sverige så gillar vi ju då emojis. Och så kom det på nyårslistan 2012. Tyckte de att det här är emoji. Och det här motiverade en väldigt passionerad motivering. Ökad användning, animerade symboler för att uttrycka känslor i elektronisk text. Och sen 2008 som står för när den börjar användas i svensk media och börjar synas. Liksom. Och sen 3 år senare blev det faktiskt officiellt med i svenska språket. Nu vet jag inte om det är okej att nämna det här vid namn fortfarande. Svenska akademi. Men då kom det med i den 14:e upplagan av Svenska akademins ordlista. Och här språket var ju snabba med att beskriva hur man faktiskt ska böja det här ordet. Vilket jag hade inte någon aning om förrän jag läste det här. Det ska vara en emoji, den där emojin, det flera emojier. Och sen märker så använder inte jag det alls. Jag gillar nog det engelska emojis. Men om någon ska skriva en akademisk eller journalistisk text så är det så här ska stavas. Det här var en viral svensk tweet som tog upp för några år sedan. Det var ju journalisten Martin Kibbe och John Persson. Han skrev, släppte sin bok 438 dagar om deras tid som i fängelset i Etiopien. Då bestämde han sig för att nu ska jag liksom sammanfatta hela boken med emojis i en tweet. Är det någon som har läst den boken? Tycker han att de har gjort bra jobb? Jag tycker han har bra emojiskills ändå. Här är Finlands nationella emojis. De blev nämligen först i världen med att släppa egna emojis för några år sedan. Och det är ungefär 60 emojis man kan ladda ner från deras turistsite This is Finland. Som deras UD har lagt upp. Och då är det bland annat så här bastubadare, en Nokia 3310 och en headbangare. Så finns också Tom of Finland med där. Salig rör av emojis. Och så här förklarar de det i pressmeddelandet. Emoji används särskilt av unga människor och det har revolutionerat vår kommunikation på samma sätt som till exempel sms. Med emoji kan man kommunicera med bilder istället för ord och det passar i finländarna. Det kan vara skärlig självdistans. Svenska UD fick ju såklart frågan, kommer inte vi släppa någonting med midsommarstång och så vidare? Och det jag svarade var, kul idé men nej. Och det håller med om. Det är ju väldigt kul idé. Men om jag skulle vilja skicka någon av de här till någon så blir det att jag skickar dem som bild. För de här är inte med i standarden. Och det betar ju lite av det universella språket som emoji hade börjat ses som. För nu var det inte bara designers och techmänniskor som tyckte det här är kul. Nu börjar ju forskas och undersökas hur används det här egentligen. Eftersom det var på så stor skala. Så jag förklarar någon av det i en undersökning. Emojis are everywhere. They are becoming the ubiquitous language that bridges everyone across different cultures. Det låter ju väldigt utopiskt och bra. Och därför tänkte jag slänga in lite statistik. Yay! Och redan för 3 år sedan så räknade man att 92% av internetanvändarna använder emojis. Och det var 3 år sedan. Jag undrar hur nära 100% är nu.
Men det här är aktuella siffror. 60 miljoner nya emojis används på Facebook per dag. Gör nu. Och det låter rätt mycket tills man inser hur många som faktiskt används på Messenger per dag. Det är 5 miljarder. Jag använder säkert 10% av dem. Man borde även undersöka hur emojis används kulturellt. Hur skiljer sig den användningen? Och då kommer man fram till att stereotypen har ju rätt. Fransmän använder sig av jättemånger 4 gånger så ofta andra språk. De är de mest romantiska. Samtidigt kommer man fram att australienser använder dubbelt så många alkoholbaserade emojis. Är det gemensamt? Så jag vet inte vad man ska säga om det. Alla vill ju klart med att göra undersökningar. Och jag har bland annat varit datingsajten match.com som vill nu undersöka hur våra användare använder emojis. Och då kommer man fram till det här. Singlar som använder emojis har mer sex än någon som inte gör det. Och sen framförallt kvinnor som använder kyss-emojis har enklare att nå orgasm med en partner. Jag vet inte riktigt hur de kommer fram till det här i sin undersökning. Men de är undersökningar varje år, så om någon vill kolla in vad de hittar så kan man gå in på singlesinamerica.com om du är nyfiken och luska vidare hur tusan de kom fram till det här. Men alla tyckte inte det var så roligt med emojis. Vissa tyckte att det var ett steg tillbaka, att det fördummar oss. Liksom att dra tillbaka klockan snarare än ett steg framåt i vår kommunikativa evolution liksom. Och även försvararna av emojis kunde hålla med om att ja, alltså det är jättebra, men hur det fortsätter i framtiden, det hänger ju faktiskt på den tekniska utvecklingen. Och det tänkte jag gå igenom lite nu. Liksom vilka tekniska begränsningar finns det för att emojis kunna vara ett universellt språk? Och den första är den här. Unicode är bara en standard. Det är inget krav. Tjänsterna väljer själva vilka de vill använda. Och det här lett till någonting som kallas för emoji fragmentation. Jag tänkte, hur många har varit med här att någon har skickat en emoji till er och det enda ni ser är en svart ruta? Och det är på grund av det här. Vissa tjänster har tagit fler emojis från standarden än andra. För de kan välja vilka de ska använda. Och det blir resultatet att det helt enkelt bara syns ingenting från andra. Ett annat exempel på det är det här. Jag gick in på sajten emoji.se, vilket är en sorts svensk emojipedia med två olika operativsystem. En med Windows 7 och en med senaste Mac OS. Det blir två helt olika sajter. Och första gången jag gick in på sajten var jag med Windows 7. Så jag tänkte att men hela sajten är ju paj. Innan jag insåg att det är mitt operativsystem som är för gammalt. För det är det som är att nu hänger jag också på användarna. Att vi måste uppdatera operativsystemet för att vi ska kunna se de senaste emojis. Apple är bra på det. De brukar använda emojis som en morot för att man ska uppdatera sin iPhone. Android fungerar inte likadant. Utan de släpps så många olika funktioner till olika sorters mobiler. Så att man kom fram till att 96% av Android-användare inte ser alla emojis. Väldigt tråkigt för dem. Sen har vi bristande representation. Idag finns det över 2800 emojis i Unicode-standard. Det är väldigt många. Men samtidigt så undrar man, vilka är de här 2800? Liksom. Vad inkluderar de? Och vilka normer baseras de på? Och det här är någonting Unicode fått liksom bråka lite med senaste åren. Och försöka göra någonting åt och släppa lite emojis. Som de gjorde här 2012 när de släppte samkönade par-emojis. Kom 2012. Och tre år senare så kom olika hudtoner. Men så som Unicode fungerar att alla kan skicka in förslag på nya emojis. De tar emot dem, går igenom dem och sen väljer om det här funkar bra så släpper vi det nästa år. Och då bland annat det som Plan International ville göra förra året. De tyckte att det fattades en mens-emoji. Så de hade en omröstning. Man kunde välja med de här fem designerna. Den som vann var tros-emojin uppe till höger. De skickade in det till Unicode. Och den kommer inte med i år. Jag har inte lyckats ta reda på varför. Jag mejlat emojipedia bland annat som var med på det mötet. Men kommer inte med. Men det är så det funkar. Här är Apples förslag som skickades in bara för en månad sedan. De tyckte det ska finnas emojis för funktionsnedsatta på olika sätt. Så det går ju långsamt framåt att det blir mer inkluderande. Men då finns det också frågan att nu är det 2800 emojis. Finns det någon smärtgräns för hur många det kan bli innan det faktiskt blir opraktiskt att använda dem? Sen har vi en sista här. Inga designregler, bara en ledsagande beskrivning. Det är fritt för tjänsterna att utforma själva. Det är så, då går jag tillbaka till den här roliga tekniska sliden jag hade. Det här är allt som står i Unicode. De har en kod, de har en kort beskrivning. Och sen får de tolka det hur man vill. Och det är därför emojis ser lite olika ut beroende på vilken tjänst man använder. Och då kan man ju få lite roliga tweets som det här.
Det var ju någon som anmärkte på att på Googles hamburgare så ligger osten under köttet och inte ovanpå köttet som det är på alla andra. Och det blev så viralt att det här är Googles vd som svarade på tweeten och tyckte att okej, vi släpper allt det här, vi fixar det. Och det gjorde de. Men osten ligger nu på köttet. Men så finns det också den här konsekvensen med pistolemojin. För så här såg ju Apples pistolemoji ut fram till för 2 år sedan. När de plötsligt bestämt sig för att byta utseende till det här. Till en vattenpistol. En dag senare, konstigt nog, så bestämde sig Microsoft, vars pistolemoji hade sett ut så här, en Reagan. Den skulle se ut så här istället. Det är lite mer realistisk. Så nu är det precis tvärtom. Och det här kan ju orsaka lite problem. För om vi tittar på den här. Hur hade det sett ut om hon hade haft en iPhone? Då hade hon sett den här. Hade det blivit samma dom då? Och det här är någonting känslan jag faktiskt försöker göra någonting åt, även om det går väldigt långsamt. Vilket kan illustreras av den här. Här ser man hur pistolmördaren har förändrats genom åren. Och då kan man se nu, 2018, att nu har alla bestämt sig. Det ska vara en leksakspistol. Och det här hände verkligen de senaste 6 veckorna. Jag har fått ändra den här sliden 3 gånger sedan jag började arbeta på det här. Så det finns ju hopp för det. Och det är faktiskt lite med hopp jag hade tänkt avrunda lite. För att det finns ju möjligheter för att det blir universellt språk, men det kommer aldrig bli det utopiska som många tänker att det ska bli. Och lite därför tackar för mig. Och det tänkte jag också visa. Det här är årets nya emojis. Och det här är Emojipedias då, designförslag på hur de kommer att se ut. Och då kan ju alla rödhungrar äntligen gratta sig. De har en egen emoji. Och det var allt för mig. Bra musik där också. Jag tänkte att det kanske finns lite frågor till Daniel. Är det någon som har någon fråga? Jag har ganska många själv faktiskt. Jag vet att det var lite... Hej, jättekul. Tack, rolig föreläsning. Jag vet att det var lite kontroverser kring vissa av de här glada emojierna. Jag tror att det var den här som, jag vet inte vad den heter, men den som liksom ser ut så här. Ja. Att den i vissa uppsättningar ser glad ut som typ, och vissa uppsättningar ser ut som vad fan har jag gjort. Ja. Finns det flera sådana liksom emojis som verkligen kan misstolkas som du har stött på, som är, eller håller vi på att komma till ett läge där ungefär som pistolemojin, där liksom alla har kommit överens om att nej, men den här ska betyda oj, vad har jag gjort, men liksom, ja, så. Eller har vi fortfarande ett problem där det finns kulturella skillnader mellan emojis? Den typen håller på, de rättas rätt snabbt. För att det sprids, det blir väldigt viralt väldigt snabbt så fort någon anmärker på det hela. Så då går det rätt snabbt innan de anpassas lite. Men sen finns det andra kulturella skillnader som att Taiwans flagga syns inte i Kina. De har förbjudit den där. Det finns en emoji som är 2 flaggor som är med japanska flaggor som är sen. Den stannar på alla, men Samsung i Korea, för de är koreanska flaggor till exempel. Så att det finns sådana kulturella skillnader, och det är nog där som problemet snarare finns än de små grimaserande liksom. Det ändras rätt snabbt, som man märkte nu med pistolemojin och hamburgaren. I vissa lite kanske tråkigare fall så används ju de här symbolerna för att betyda något annat. Att de ser ganska oskyldiga ut, men man menar egentligen i kombination, när man kombinerar dem så menar man någonting helt annat. Ja. Finns det ställen där man kan kika på det och se översättningen? Jag tänker grodan och glaset med mjölk, eller ja, det finns ju lite olika kombinationer som inte är så positiva. Ja, precis. Jag tror det heter dictionary.com. De har tagit med emojis nu och börjat lägga upp några och kommer med beskrivning på dem. De gjorde det tror jag förra månaden började, så det är rätt nytt. Så där har de. Väldigt många som är väldigt specifikt amerikanska som jag aldrig sett förut, men där är värt att kolla. Jag har en mycket mer oseriös fråga. Är det en chokladglass eller är det en bajskorv? Det är en bajskorv. Den är japansk. Så att, Någon annan fråga? Då undrar jag, har du någon egen favorit emoji? Jag gillar Face with Tears of Joy. Världens mest populära emojis. Och fortfarande, den var ju blivit oerhört stor 2015, men är fortfarande överlägset världens mest populära emoji. Vad är grejen med den? Man var väldigt glad, tänker jag.
Det är väl den gamla LOL eller ROF liksom. Sen så tänker jag att det sitter ju ganska många och rattar olika företagskonton på Facebook och annat och funderar så här, hur många emojis kan man använda? Och liksom, om man är en Nordea, kan man använda en emoji alls? Och Internetstiftelsen, kan man liksom ta ut svängarna lite? Liksom, hur tänker du kring det? Ja, jag tycker inte man ska göra som Chevrolet gjorde, att skriva ett pressmeddelande helt i emojis. Eller riktigt som politiker som Hillary Clinton där, ta ett väldigt seriöst ämne och använda emojis. För att oftast används emojis för att ha en positiv betoning på något sätt. Och lite glatt. Och då kan det bli väldigt tokigt om ämnet är väldigt seriöst. Man pratar ju också om det här med att om man mejlar företags- eller jobbmejl och det innehåller emojis. Det var väl någon studie som visade att då framstår man som mindre seriös och intelligent. Vad tycker du om det? Som ändå är expert. Ja, ja, precis. Jag använder ju glada gubbar hela tiden i mina mejl. Så att då tycker nog alla att jag är totalt inkompetent. Just det. Nu när man ser de här nya emojierna så undrar man hur kan det inte ha funnits liksom hummer och känguru till exempel innan. Men jag funderar också på, är det någon emoji som du känner att du saknar? Jag tycker att jag har iPhone och där har de delat upp emoji i keyboardet i lite olika kategorier. Så man kan välja bara mat eller bara gubbar. Jag tycker ändå det är jättesvårt att hitta när jag liksom ska leta efter någonting. Jag vet att det finns en röd ros, men var fan ligger den någonstans? Och det är som du sa, det finns 2800 emoji. Och ändå lyckas man sakna, dels för att man inte hittar, men också för att de inte finns. Är det någon emoji som du liksom känner att det här måste finnas, men finns inte? Nej, jag använder ju också så här, jag använder de som är mest använda hela tiden för mig. Vilket är hjärtat, liksom, face with tears of joy. Apan som skäms ungefär. Så att jag har ju mina. Så att jag använder inte lika mycket som ett språk på det sätt. Som ett rebus. Men jag har inte förstått heller varför skateboarden inte har funnits förrän nu. Det tycker jag. Den hade jag saknat lite. Okej. Inga fler frågor. Då får vi tacka så jättemycket för den här fantastiska föreläsningen. Och du får ett internetmuseum-kit. Som innehåller en tavla där som jag tyvärr inte kan ta fram. Det är liksom en sån där mugg, keps, t-shirt och förstås en ansiktsburk. Wow. Det finns inte många kvar. Och alla andra, det finns faktiskt massa klistermärken här om man vill ha på sin laptop. Så stort tack Daniel och en till applåd tycker jag.